Välkommen till Cornelia Unfiltered Highlights. Det här är episod 18 och idag är det den 18 april 2023. Nu skriver Försvarsmakten på sin hemsida att övningen är igång på allvar. Det har kommit amerikanska styrkor till Sverige. Då står det så här: Aurora 23 nu igång på allvar. Den stora försvarsmaktsövningen Aurora 23 är nu i full gång. Det inleddes med att den amerikanska marinkåren igår anlände till Sverige och Östersund via gränsen från Norge. Och Stensö ringde ju till försvarsmakten. Och det verkar som att det här var lite att de hade fått det här lite om bakfoten. Ja, jag låter det vara osagt om det var försvarsmakten som har skrivit fel eller om det var media som hade uppfattat det fel. Men de är i alla fall här nu. Och det känns ju tryggt. Och sen är det ju väldigt många som har fått en inkallningsorder. Och då har de fått en kallelse så här att med hänsyn till omvärldsläget och övningens karaktär får inga personliga mobiltelefoner tas med. Varför får man inte ta med personliga mobiltelefoner? Vad är man rädd för? Vem är det som geofensar de här mobiltelefonerna? Vem är det som har kontroll nu igen på telekominfrastrukturen fram till mitten av 2024? Är det Ericsson och Wallenberg? Eller kan det vara det amerikanska justitiedepartementet och militären? Ja, vem vet? Vem vet? Och Twitter nu då, de tar ju bort sitt Wallenbergs W. Så de heter ju numera Twitter. Så vet, vad kan det ha stått för? Vad är det Elon Musk vet som inte vi vet? Och Sveriges Radio, SVT. De fick ju en sån markering att de var statsfinansierad media. Så nu tycker de att det är dags att lämna Twitter. Mm. Så våra 9 miljarder eller vad det är vi betalar på skatten. Det kommer inte gå till Twitter i alla fall. Det är en tempoväxling, hörni. Är det media nu som ska exponeras, tro? Är det att de kallas ut här? Och sen när vi har styrkor här i Sverige. Från en mängd länder. Så påbörjas ju idag den 18:e. Den här rättegången mot Fox News. Från början var det ju från mot Dominion stämde Fox News, Rudy Giuliani som var Trumps advokat och Sidney Powell som också var advokat. Hon är ju även militäradvokat så henne får man hålla, alltså hon kan vara med i de här militära tribunalerna. Så henne får vi hålla lite koll på. Och jag vet inte om fallet mot Sidney Powell och Rudy Giuliani är nedlagt. Men det verkar inte ha hänt så mycket. Men fact checkers, de är ute och säger att det är fortfarande öppen. Men det här mot Fox News nu då. Det är väldigt intressant hur våra svenska statsfinansierade medier lägger fram det här.
Det var ju ett reportage i Agenda i söndags. Och när de beskriver det här så pratar de om att det här är att det inte finns några som helst bevis för valfusk, att det här är konspirationsteorier. Och att det är, ja, vi ska spela upp ett klipp här från Agenda. Och så till en händelse som lär få mycket uppmärksamhet kommande veckor. Imorgon så inleds förtalsrättegången mot den ledande kabel-tv-kanalen Fox News i USA. Det konservativa flaggskeppet Fox har stämts på motsvarande 16 miljarder kronor för att medvetet ha spridit lögner om valfusk i samband med att Donald Trump förlorade valet 2020. Rättegången kommer att pågå i 5 veckor och handlar om var gränserna för pressetik och pressfrihet går. I fokus står några utav USA:s mest kända TV-profiler. I pledge to be a president who seeks not to divide but unify. Med god marginal vann demokraten Joe Biden presidentvalet 2020. Men på konservativa Fox lät det så här. The outcome of our presidential election was seized from the hands of voters. Every American should be angry, you should be outraged, you should be worried, you should be concerned at what has happened in the election. Valet var riggat, sa Fox högprofilerade politikkommentatorer. Och det var valets förlorare som först påstått det. If you count the legal votes, I easily win. If you count the illegal votes, they can try to steal the election from us. Enligt Trump-lägret var rösträkningsmaskinerna programmerade att gynna Biden. Men några bevis på valfusk har aldrig hittats. Likväl fortsätter Trumps medarbetare att basunera ut påståendet. Till exempel hans advokater Rudy Giuliani och Sidney Powell. And that's when the Dominion operators went in and injected votes and changed the whole system. Dominion is a company that's owned by another company called Smartmatic, and it was formed in order to fix elections. Och Fox kommentatorer hakade på inför miljontals tittare. These election challenges are still going on and disturbing irregularities have been found and must be investigated to the fullest. Tillverkaren av rösträkningsmaskinerna, företaget Dominion, säger att man fick sin business förstörd av lögnerna och stämde Fox 2021. Och nu ska alltså fallet avgöras. This could be this generation's test of defamation law in America. Fox chairman Rupert Murdoch and hosts Tucker Carlson and Sean Hannity may be called to testify. Could this have bigger implications for news organizations and free speech? You ask Fox News and they would say this could have enormous implications. Och även Sveriges Radio var ute nu då. Och det är ungefär på samma sätt. Det har inte skett något valfusk. Det här är vilda konspirationsteorier. Biden har helt klart vunnit. Det här är galna teorier som Trump lyfter fram. Det är ju så här att för att kunna ha röstningsmaskiner så behöver man ju en telekominfrastruktur. Det sker ju digitalt. Och en del i det här var ju att man kunde koppla upp de här röstningsmaskinerna mot internet. Och vem är det som har nycklarna till internet? Ja, det var ju Wallenberg. Nu är det ju inte de som har den kontrollen. Men det är klart att om du kan koppla upp det mot internet så kan du ha en mjukvara som du helt klart kan styra med algoritmer. Du kan
ändra dem. Och det här visste faktiskt till och med Simpsons. Vi ska titta här på ett klipp som gäller valet 2008. Så nu när den här rättegången inleds, den får Max hålla på i, vad var det, 5 veckor. Domaren har sagt att han kommer inte acceptera någon mer tid. Vi vet att de här sitter ihop. Smart Maddox sitter ihop med Soros, som sitter ihop med Wallenberg. Så det är ju bra att vi har amerikanska styrkor på plats i Sverige. Om det nu skulle visa sig att det finns någon, ja, att det finns ett fåtal svenskar helt enkelt som har fingrarna i syltburken, då kan det vara bra att vi har styrkor på plats här. Med tanke på att Pentagons server, det går ju på Amazon, de har ju sina serverhallar här. Så där ligger ju datan. Det kan vara bra då att vi har styrkor på plats här då. Och sen den där raiden som hände i Frankfurt. När man tror, eller vi tror, vi spekulerade om att det var servrarna som man tog ner i Frankfurt. Dominion och Smartmatic. De säger ju att de inte sitter ihop på något vis. Men 2015 så gick Lord Murdoch, hette han så? Ja, precis. Lord Mark Mallock Brown. Han erkände ju att det fanns ett avtal mellan Dominion och Smartmatic. Ordförande för Smartmatic är Lord Mark Mallock Brown, som sitter i det brittiska överhuset och i styrelsen för George Soros Open Society Foundations. Han var tidigare ordförande i Soros investeringsfonder och till och med biträdande generalsekreterare för FN när han arbetade som stabschef för Kofi Annan. Och sen vet vi att Dominion skänkte ju pengar till Act Blue. Och Act Blue, det var ju dit pengarna gick när man skulle skänka pengar till det här BLM. Och det som hände med George Floyd. Så när du skulle skänka till Black Lives Matter, BLM, så gick ju pengarna till Act Blue. Och sen gick ju de vidare då till det demokratiska partiet. Och i och med att nu Dominion då jobbar tillsammans med Act Blue och skänker pengar dit, som sen skänker pengar till det demokratiska partiet, då är man ju inte så oberoende. Och är det då så att de här röstningsmaskinerna kan kopplas upp mot internet, det är ju mjukvara, ja, då går det ju att manipulera. Det finns ju något svenskt litet parti, knapptryckarna, som har någon teknologi som går på IP-nummer. Vilket innebär att om du har en VPN så skyddar den ju ditt IP-nummer. Den byter hela tiden. Och det innebär ju att du kan rösta precis hur många gånger du vill. Precis som vi såg att Simpsons gjorde här. Så allt går igen, hörni. Det finns ingenting nytt under solen. Det finns inget säkert röstsystem.
Och vi har aldrig någonsin haft demokrati. Men det är en annan fråga. Men det känns ändå lite tryggt att ha alla de här trupperna på plats här. De är här nu. Samtidigt som den här rättegången mot Dominion. Och jag undrar vad som kommer komma fram här. Vad gäller valfusk. Det som SVT Agenda och Sveriges Radio säger i rena, vilda konspirationsteorier. Jag undrar hur det kommer åldras. Tänk om det kommer fram att det var valfusk då. Tänk om det kommer fram att det var sånt valfusk på alla fronter. Så att Trump vann med kanske 80% av alla röster. Undrar hur många samordningsnummer det finns där eller personer som röstade. Och det gick ju Dominion också ut med att de hade då spridit på Fox News att döda personer hade röstat och hundar och givetvis illegala invandrare och så. Men det känns lite som att det kan komma fram lite grejer i den här rättegången nu. 5 veckor, tänker. Vad vet Fox News? Och Trump, han tycker att Fox ska gå ut och berätta hur det egentligen var. Han skriver på Truth Social att de ska gå ut med det de vet. Att de ska erkänna att det var storskaligt fusk. Oegentligheter i valet 2020. Och att det är bra för Fox News och det att det är bra för det amerikanska folket. Det här är en häxjakt, hörni. Och vi som har följt det här länge. Ja, man fattar ju inte vad vi väntar på. Alla bevis är ju där och det vet vi ju. Men ja. 2014 så skriver SvD Näringsliv så här. Ericsson i miljardstrid om hemlig databas i USA. Telekomjätten Ericsson är på väg att bli administratör av en kritisk del i USAs telefonisystem. Men med en aggressiv och omfattande lobbykampanj i Washington försöker innehavaren av uppdraget sedan 17 år Newstar hindra sin utländska konkurrent från att ta prestigeorden värd 3,2 miljarder kronor. Och igår så gick justitiedepartementet ut och sa att de skulle gå ut med åtalspunkter och arresteringsorder i ett stort nationellt säkerhetsintressefall. Vilka kan ha att göra med USAs nationella säkerhet? Vad sa de nu för några år sedan? De gick ut och sa att Ericsson var ett nationellt säkerhetsintresse för USA. Så vi har Aurora i Sverige. Vi har rättegången mot Fox med Dominion. Där det kommer komma fram mycket om valfusket. Vi har ett stort nationellt säkerhetsintresse. Där de kommer gå ut med åtal. Och arrestering. Och vi har Sveriges Radio och SVT. Som lämnar Twitter utan W. Twitter. Vad är det de vill fly ifrån? Och hur kommer det sig att de inte rapporterade det här med Twitter files? Det sa de inte ett ljud om. Och de gillar inte att bli kallad för statsfinansierad media. Ja, det är mycket nu.
Och nu framkommer alltså att Ericsson, alltså Wallenberg, inte bara finansierade ISIS i 17 år, utan för säkerhets skull även Al-Qaida. Enligt en pensionerad amerikansk överste gav den svenska telekomjätten Ericsson terrorgruppen Al-Qaida högteknologisk utrustning i utbyte mot beskydd i regionen. Det ska handla om lastbilar, utrustning för signalkommunikation. Det ska handla om lastbilar, utrustning för signalkommunikation, telefoner, datorer, satellitnoder som ska placeras i särskilda gömmer där Al-Qaida-medlemmar sedan hämtat upp dem. Varför tänker jag på kryptograf nu? Ja. Och vad kommer omvärlden säga? Vad kommer EU säga? Vad kommer företagen säga när de får reda på att alla Wallenbergs bolag fortsätter göra affärer med Ryssland trots att det ska vara sanktioner? Det bryr de sig inte om. Och de ska även ha ökat sina marknadsandelar markant i området. Alltså man säger till omvärlden att nu är det sanktioner mot Ryssland. Och så fortsätter man själv göra affärer med Ryssland. Och så snor man konkurrenternas affärer. Svenskt. Smart. Ja. Så är det. Vi får väl se. Det känns som att var och varannan dag nu så är det saker som händer. Men kan det vara så att militära styrkorna här ska skydda serverhallar? Kanske ta lite personer beroende på vad som framkommer. Är det en sting eller är det en sting? 26 000 ska medverka i övningen här. Det kommer bli säkert här i Sverige fram till 11 maj. Det är säkert i alla fall. Ja, det är spännande hörni. Nu är Aurora 23 i full gång. Och då skriver någon på Twitter så här. Jag minns faktiskt inte riktigt vem det var, men det står så här. Märkligt, man döper övningen till Aurora-båten som avlossade första skottet i ryska revolutionen. Aurora var en kryssare som är en av symbolerna för den ryska revolutionen 1917. Då oktoberrevolutionen inleddes med ett signalskott från Aurora. Ja, vi kan hålla på hela kvällen hörni. Det finns hur mycket som helst att täcka. Men jag tror vi har plockat lite. Några korn i alla fall. Så får vi fortsätta imorgon. Eller en annan dag. Stort tack att ni har lyssnat. Tack att ni gillar, kommenterar och delar. Tack för all research som ni delar med mig. Jag uppskattar det jättemycket. Och tack att ni stöttar den här kanalen.